God morgon internet, eller god eftermiddag som det heter här i Melbourne där jag befinner mig just nu i Albert Park för att följa Formel 1-premiären. Som ni märker är det lite stökigt här så jag ska inte prata så länge idag utan jag tänkte mest ge er en instuderingsuppgift över helgen och någonting att fundera på. För så här, där jag befinner mig just nu så hälften av jordbruket i Australien är inriktat på biffkött. Alltså man odlar gräs och så låter man biffkor äta där och sen så blir det kött av det. Och det där känns ju rackans gammalt. Jag skulle nog vilja påstå att vi nu står inför den största revolutionen sen vi industrialiserade jordbruket egentligen. Och det handlar helt enkelt om att numera så vet vi hur vi ska odla kött. Eller det har vi egentligen vetat sedan 1922, men nu börjar det ta fart. 2013 när man gjorde ett stort PR-nummer av att man stekte den första hamburgaren på odlat kött så kostade ett pund, alltså ungefär ett halvt kilo, kostade 1,2 miljoner dollar att dra fram. Nu börjar vi närma oss priser som faktiskt ligger i närheten av vanlig köttfärs. Och det här med odlat kött är jäkligt spännande för att det låter ju artificiellt men det är det egentligen inte utan det är alltså helt vanligt kött kan vi säga. Men istället för att du odlar den här muskelmassan inuti en ko så odlar du den utanför i en labbmiljö. Det bygger på ordinarie muskelceller som du utfodrar kan vi väl säga. Och så sätter du dem i en träningsanläggning så att de växer under det att de töjs och sträcks och böjs och så. Och principen är att det här blir helt vanliga muskelfiber. Du kan naturligtvis påverka det här så att du kan tillsätta omega-3 och du kan i princip hålla borta fettet helt och hållet vilket gör att du kanske behöver tillsätta det efteråt för smaken och så vidare. Men long story short, du odlar kött. Och det här betraktas nu då som en av de stora, alltså vi människor vi behöver ju protein och kött är en bra proteinkälla, sojabönor är en annan, men det här ser ut att vara den absolut bästa proteinkälla vi egentligen kan åstadkomma. Med respekt för både hållbarhet i stort, miljö, ekonomiska faktorer, att vi ska mätta alla munnar som behöver mättas och så vidare. Och det är ju klart att på många plan så är det här en fantastisk möjlighet. Alltså tänk om vi slipper hålla på och slakta en massa levande djur och sen frakta det här köttet kors och tvärs. Och istället så kan varje McDonald's-restaurang odla sitt eget kött på baksidan. Jag tror ni fattar att det finns lite potential i det här. Men det som håller emot mest av allt och det som är den största utmaningen för den här utvecklingen, det är att få oss människor att känna att vi faktiskt kan tänka oss att äta odlat kött. Så där tänkte jag lämna dig inför den här helgen att du studerar lite grann om det som vi kallar för cultured meat eller in vitro meat eller odlat kött på svenska. Att du läser på lite grann, funderar och klurar och försöker känna efter, skulle jag idag kunna tänka mig att äta odlat kött? Varför inte och vad skulle krävas för att jag skulle vara sugen på att göra det? Så har ni lite grann att fundera på över helgen och så ses vi igen på måndag morgon. Det här var En sak idag producerat av mig och Joakim Jardenberg med benäget bistånd av Bredband 2, internetoperatören som gärna lyssnar när andra snackar och som ser till att ge spridning åt det här. Det textas och översätt av Contentor som är en byrå som jobbar med modern marknadsföring på nätet, redaktionella texter på internet och just översättningar. Så fram emot lunch finns det här på både svenska och engelska. Det är nästan som det är magi. Så, som sagt, klura nu på de där frågorna och så ses vi igen på måndag.